Det tog några minuter för pizzabagaren Sangar Gafuri att förstå vilka det var som gick in genom dörren på pizzerian i småländska Lessebo under tisdagen. Först efter några minuter insåg Sangar Gafuri att det var självaste kung Carl Gustav och drottning Silvia som dök upp. Både kungen och drottningen åt varsin capricciosa och enligt pizzabagarens egen utsago var kungen och drottningen mycket nöjda med pizzorna. Nu ska Sangar Ghafouri utöka sin meny och göra en pizza i kungens namn.